Välkomna till TV4-nyheterna live. En 59-årig svensk som arbetat för en regimkritisk turkisk tidning har gripits under sin semester i Barcelona. Turkiet hade begärt honom utlämnad, misstänkt för att ha organiserat terrorhandlingar. Och där har gått ut en efterlysning via Interpol. Vi har med oss Kurdo Baksi, samhällsdebattör. Du känner den här mannen. Vad kan du berätta om vad som har hänt? Ja, jag känner den här mannen i 60-årsåldern från Halmstad. Han är en vanlig journalist och en oerhört duktig påläst författare som och dessutom är chefredaktör för en månadstidning som är känd för att skriva, så att bedriva kritik mot Erdogan-regimen. Så att de här terroranklagelserna stämmer inte. Det är fabricerade åtalspunkter och så. Och sen vill jag också säga att den gripna journalisten var ju redan i Turkiet flera gånger, ställning för 2010. Men nu plötsligt så har Turkiet nyligen lämnat in en text till Interpol där man ser att han 2010 skulle ha planerat terroraktioner och så vidare och så vidare. Så att det här är ju en klart rätt övergrepp mot en människa som egentligen är bara intellektuell och skriver artiklar och ingenting annat. Det är som att man skulle gripa en journalist på TV4 nu och säga att du är terrorist. Så det är hemskt det som har hänt i Barcelona nu i torsdagsnatt. Vad vet vi om vad man är konkret anklagar honom för att ha gjort? Konkret så anklagar man honom för terrorverksamhet, propaganda för terrororganisation. Det hör till saken att just nu har den terrormisstänkte svensken 3 stycken åtal mot sig i Turkiet. Det sista åtalet väcktes i april och det åtalet handlade om att han hade skrivit en text som var väldigt kritisk mot Turkiets sittande president Recep Tayyip Erdogan. Och då tyckte åklagaren i Istanbul att den här svensken skulle åtalas för förelämpning av Turkiets president. Och efter det så har man kontaktat Interpol. Så att det verkar vara nästan självklart att det är hans egna texter som är hans, så att säga, inom situationstecken problem än i det turkiska rättssystemet just nu. Vad vet vi om mannens tillstånd just nu? Han är oerhört ledsen och blev mycket illa behandlad av den spanska polisen. Och nu kommer han vara väldigt orolig upp till 40 dagar. Därför att efter 40 dagar så kommer Sverige lämna besked ifall man ska överlämna honom till Turkiet eller om han ska få komma tillbaka till sitt andra hemland Sverige. Och nu talade jag med hans fru precis och hon berättade också för mig att den spanska polisen var väldigt brutal under själva rättsprocessen i fredags och han blev faktiskt misshandlad. Det var 4 poliser som var väldigt hårda mot honom och hans händer var i boja och han berättade för sin fru att han blev misshandlad. Så att han är oerhört nere psykiskt och hade inte räknat med att han skulle vara till London på en semesterresa från Barcelona. Så att hela hans liv har ju blivit något helt annat. Han är oerhört ledsen och deprimerad just nu i fängelset i Barcelona. Och vad händer om man skulle bli utlämnad till Turkiet? Och blir han utlämnad till Turkiet så kommer han dömas till livstidsfängelsen. Och nu i Turkiet så har man inte bara en livstidsfängelse för regimkritiker utan det handlar mellan 1 och 3 olika livstidsstraff. Så att det skulle vara oerhört pinsamt för Sverige och EU om han överlämnades till Turkiet. Ja, vi är många som kommer att kämpa för honom så att inte han lämnar överlämnas till Turkiet. För att han har bara skrivit regimkritiska artiklar. Han ska inte behöva sitta hela sitt liv i ett fängelse i Turkiet. Vi kan nämna också att vi har talat med UD som har bekräftat att den här mannen har gripits. Och det var i torsdag som 59-åringen greps, alltså i en passkontroll i Barcelona dit han åkt på en helgresa. Kurdo Baksi, tror du att han visste om att han var efterlyst från Interpol? Jag vet att han inte visste om att han var efterlyst av Interpol för att han är en man som reser väldigt mycket till olika länder. Så att nej, han visste absolut inte om det.
Det här är också andra gången på kort tid som en svensk medborgare grips på order från den turkiska regimen. Jag ska berätta att i början av juli så greps en svensk på en turkisk ö när han och 10 andra hade samlats för en workshop om digital säkerhet. Vad tyder det här på när det gäller Turkiets läge just nu? Det gripande i Barcelona av en svensk medborgare visar tydligt att Turkiet vill exportera sitt yttrandefrihetsförbud även till Europa. Man tolererar inte kritik av Erdogan och Turkiet någonstans. Jag menar, tidigare fick vi följa då en rättsprocess där en tysk komiker hade kritiserat Erdogan. Så att det här betyder att Erdogan kommer ju jaga alla regimkritiker och alla som kritiserar honom oavsett var de bor på jordklotet. Så det är oerhört allvarligt och därför måste EU och Sverige agera snabbt så att inte Erdogan genomför sin önskan om att gripa också kritiska röster utanför Turkiets gränser. Tack så mycket för att du var med oss, Kurdo Baksi. Alltså angående att en svensk man har gripits för att ha inblandade terrorhandlingar, men det handlar alltså om en svensk författare, 59 år gammal. Vi kommer naturligtvis fortsätta att följa det här fallet här på TV4 Play. Hoppas ni vill följa med oss. Nu säger vi hej så länge.